Sen har vi hans verkliga Tour de Force här bredvid. Detta är Gans största målning. Han gjorde 4 verkligt stora målningar under sin livstid. Men det här är den allra största. Skapelsen heter den. Målad här på Kungsbroplan våren 1918. Det tog hela 10 dagar för honom att utföra detta kraftprov. Och då ska jag säga om Gan, han var ju fenomenal på att måla upp sina idéer. Utan att ha, han gjorde små skisser, men det var ett slags utkast som vägledde honom. Men han gjorde aldrig några rutnät som en del konstnärer gör och förstorade upp. Utan han hade skissen som en inspiration till sina kompositioner. Och här slår ju blixten bokstavligen talat ner bredvid den här olympiske sjömannen i sin marinblå uniform. Och här är någon tråd som ser ut som en telefontråd som tycks leda upp till de högre makterna. Mot den här kraftfulla blixtformen, zigzagformen, kontrasterar han arabesken, våglinjen. Och det fanns faktiskt i det här glashuset i Köln, där fanns ett vattenfall, en kaskad som ledde ner till källaren. Och där stod det stora mekaniska jättekaleidoskopet av märket Liesegang som Gan blev helt fascinerad av. Det har han skrivit. Han brukar smyga dit kvällstid och sätta på motorn och så satt han där och bara gapade och glodde på de här kaleidoskopiska rörelsemönstren. Det var som en kombination av futuristerna och Kandinsky, om ni förstår vad jag menar. Ni ser också att här finns byggnader, där har ni solen. Det är verkligen en kaleidoskopisk bild av som sammanfattar egentligen hans hela hans konstnärliga ståndpunkt vid den här tiden. Och runt om på ramen, ibland använder Gan sig också av ramen, så han målat ett, kan ni se det? Han har målat ett poem och det har de skrivit av här och det kan jag läsa upp för er. Och Gud skapade den blodiga jorden, blommorna, träden, de brokiga städerna, husen, de elektriska stativen. Loken ångade, vulkanerna sprutade, vattnen brusade, skeppen seglade, pansarbåtarna sträckte kanoner i strålkastares ljus. Gud skapade solens klot, månens horn, de 7 stjärnorna, regnbågens 3 strålar, den ljungande blixten, regnet, molnen och snön. Och Gud skapade aeroplanen, luftskeppen och människan till härskare över jordens, himlens och havets färger. Det är väl en programförklaring som heter duga. Och ni märker både de expressionistiska och futuristiska tonfallen.